Hej, det här var Alex på Evo Things. Vi ställer ut idag med en mjukvara där vi vill att webbutvecklare enklare ska komma åt att göra appar. Och det är inte vilka appar som helst, utan det är appar för att koppla ihop mobilen med andra saker. Och till exempel så har vi här en sensortagg som ser ut så här, från Texas Instruments. Och den är nu ihopkopplad via en blåtandsradio till en applikation. Och användningarna är många, till exempel inom sport science eller e-health eller för det smarta hemmet, så kan man använda sig av olika typer av sensorer. Och då tycker vi att det är roligt att också webbutvecklare kan komma åt det här. Så att vi har tagit fram ett verktyg som heter EvoThings Studio, och den innehåller en serverdel. Och där skriver man kod, och sen så kan man koppla ett antal klienter till den. Och sen när man har ändrat kod och uppdaterar den, så pushas den koden ut till alla klienterna. Och då får man ett snabbt flöde där man inte behöver gå igenom att kompilera kod, att flytta den, att installera och så vidare. Utan koden uppdateras kontinuerligt. Så då får man ett snabbt utvecklingsflöde, och så blir det då appar som ska styra hemmet, som kan styra transport, som kan styra industritillämpningar och så vidare. Och så tänker jag att ganska många har en sån här. Här har vi en Arduino, det här är en 250 kronors dator som sitter i många hem. Men det är inte så många som kan koppla upp den mot mobilen, och det tänkte vi råda bot på. Så att vi samlar betatestare, så att om ett kort tag så kan ni gå till evothings.com och ta hem en Evo Studio och köra och koppla ihop er mobil med era saker. Tack så mycket!